Har den här modellen några begränsningar? Ja, det har den. Så, svar. Ja. Vi får inte ha negativa vikter. Vi kan inte ha negativ massa. För då blir allting bara jättekonstigt. För vi har, om vi tänker oss en fjäder och så sen negativ massa. Det finns inget som är negativ massa, så hur skulle den bete sig? Så det tar inte ens upp sådär. Men däremot så finns det faktiskt en begränsning åt andra hållet också sådär. Och det är ju det att om jag belastar en fjäder tillräckligt mycket så kan jag dra den här fjädern rak. Och sen händer inte så mycket mer. Har ni någon gång provat med en väldigt, väldigt liten fjäder att ta i varsin enda fjädern och slita, slita, slita? Till sist har man fått fjädern helt rak. Så det finns begränsningar hur mycket den här fjädern kan förlängas. Den kan inte bli hur lång som helst, eftersom det längsta den kan bli det är om man drar den här fjädern rak. Ja, och det jag skriver så här, fjädern kan inte belastas hur mycket som helst. Den kan alltså bli rak och då gäller inte det här. Om jag fortsätter att hänga på så kommer den inte att bli längre. Då är den ju rak. Då kan den inte förlängas något ytterligare.